Här är Isak Stålenhag. Inte linolig färg. Den kritar extremt och släpper. Du dammar i ansiktet. Snyggt va? Innan jag drar tänkte jag vill gå ner till din verkstad. Vad vill du se? Du får visa. Jävlar vad det snöar. Stå ut med hunden också. Få ett par tuffelofs. Storskog på. Det hade du byggt. Jag flyttade hit det. Köpte det. Jag flyttade hit det. Byggde upp det 3 år sedan. Men jag växte ju upp med husbygge. Så jag har snickrat när jag var liten. Måste det vara. Sen började jag göra jobb när jag var 15. Faktiskt. Farmors granne köpte en altan. Första jobbet. Sen har det fortsatt. Det var ett tag sedan man hade storbygge. Du har jobbat på vanliga byggen, så att säga. Ja, jag började med gips och betong och sånt. Eller som lärling, när jag började som lärling var jag nog anläggare första halvåret. Sen var det betong i ett år. Och sen något år med gips, entreprenör. Det som saknas i verkstaden nu är ju bandputs och slip. Grejer. Men jag behöver spånsug. En bra spånsug. Jag har en som har gått sönder. Men man vill ju alltid ha mer. Det är problemet. Förrgår. Så det har kommit 20 centimeter till. Bebisen. Jag har pojkdröm. Inte fan. Jo. En gammal amerikansk pickup vill väl alla ha. De har lite karaktär. Jämfört med dagens bilar. Så det är ju veteranbil, så den är ju skattefri. Daniels fågel. Är det kontoret? Kontoret. Barnspär. Här håller jag på att bygga kontor. Så det är... man har någonstans att sitta och jobba. Tillverka innebågar till fönstren. Det är det som hindrar en från att bli färdig så här. På vintern är det lite kallt, svårt att hålla värmen. Nu måste jag börja skotta och ta hand om hundarna, så nu får du åka. Vi hörs.